Spela in det här förhöret. Den här gången. Då är det vittnesför med Fredrik Hansson. Varsågod, åklagaren. Tack. Då tänkte jag höra med dig, Fredrik, om du börjar berätta. Vad arbetar du som? Under våren, tänker du? Ja. Under våren så kom jag till den här utredningen till grova brott i Flemingsberg i början på januari och var kvar till månadsskiftet maj-juni. Och när vi kom, vi var ett gäng inlånade, så delades man in i förhörspatruller. För att det var då en stor inhämtning skulle ske. Och då bildade jag ett team tillsammans med en kollega. Och under våren så har man då i de här förhörspatrullerna primärt då haft hand om förhören med de här personerna. Och även besök och telefonsamtal. Sen har det även varit andra tiduppgifter parallellt med det. Och vilka har du haft hand om förhör och besök och samtal med? Sharaf Ahmed, Jan Olado, kom in på Mattias Makdesi och de, och kanske någonting som jag har varit med om lite grann. Och så du sa att du hade varit med, det var besök och samtal också. Yes. Hur ofta har det varit under den här perioden? Det har varit sagt var 14:e dag. De som jag har haft och sitter på Kronoberg, de har varit ganska struliga att boka med. Så ibland har det kanske varit 8:e dag, ibland var 15:e dag. Man fick helt enkelt boka en ny tid direkt efter första tiden man genomförd. Och då valde jag att ta första bästa. Och sen så vet jag att du har lyssnat på några ljudfiler som jag har. Kan du berätta om det och vad du har kommit fram till? Nej, men jag skulle lyssna på de ljudfilerna utifrån att jag är den som har träffat, eller hade under våren träffat Johannon mest av alla. Jag har hållit de flesta förhören, varit med på samtliga besök, samtliga anhörigsamtal. Och även har han ringt mig ifall han haft några frågor om besök och sådär. Och även varit och daktat honom på Kronoberg, vilket tog ganska lång tid för oss. Så då fick vi stå och hänga där lite grann. Och vad har du kommit fram till när du har lyssnat på de här? Nej, men jag kommer fram till, för mig var det... Jag kommer ihåg när jag hörde ljudfilerna. Det var Elin bakom dig som spelade upp dem. Och för mig var det klockrent direkt att det var jag när jag hörde. Och jag tror jag skrev det i mitt PM också. Att när, det var framförallt när han pratade med sin brorsa och sin syster. Han pratade ganska lugnt och försiktigt och vältaligt till sin mamma. Liksom. Men när han pratar med andra så blir det lite mer offensivt. Och det var väl framförallt det jag kände igen i ljudfilerna. Du kände igen det offensiva? Ja. Något annat som? Nej, men alltså tempot, ordval, så för mig var det tydligt. Om jag jämför min upplevelse kontra det jag hörde. Jag har inga fler frågor. En fråga från kanske advokat Panke eventuellt? Nej, jag är som sagt förhindrad att ställa lite frågor innan vi har fått allt på bordet. Jag har inga frågor för närvarande. Tack. Nej, tack. Då får du